Lucka 17. Sunkig kostnad. Min försvenskning av beteendeekonomins sunk cost. En av de värsta beslutsfällarna man kan trilla i eller gräva ner sig i. Oavsett om det handlar om att avsluta Hallandsåsen eller fortsätta ett meningslöst krig eller hålla kvar en dålig aktie. Det handlar om att du måste klippa banden till det förgångna. Det är en kostnad i blod, svett, tårar, energi, pengar, tid som du aldrig kommer få igen. Lika bra då att inte kasta ännu mer bra pengar, tid och energi av ditt liv på någonting dåligt imorgon. Utan det enda som betyder någonting, var får jag mest avkastning för det om jag investerar någon annanstans? Om det där faktiskt är dömt att misslyckas. Men det gör så ont att släppa taget, för ska allt ha varit förgäves? Det känns här, va? Sådana här svåra val och beslutsfällor skriver jag om i den här boken.